God morgon alla nära och kära folk, vänner och personer som jag inte känner. Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag är hemma i Jönköping och det är dagen före julafton. Det är alltså 23 december idag. Och det som kommer hända i denna vloggen är mycket inför julafton. Det är mycket julfix men också mycket julmys och bara härligheter som kommer hända. För en gångs skull så är det faktiskt lite juligt utomhus, ni ska se. Det är inte mycket snö. Men det är lite snö, det är lite julkänsla i alla fall. Ni ska få se här. Då så. Då sätter vi igång denna julvlogga. Jag tänker börja dagen med att dra ner till ICA som då också är mitt jobb nu under lovet och som har varit det under hela det förra året. Och varför jag ska ner till ICA? För jag ska få en julklapp av ICA. Fick ett sms igår att jag skulle komma ner så skulle jag få en julklapp. Jag blev sjukt glad och jag ska gå ner med en kompis och kollega till mig, Adam Hovbeck. Hej Adam! Hej! Vad tror du att du ska få julklapp? Jag hoppas inte blomma. Det hade varit tråkigt, ja. Något man kan göra något med. En sån här sak. Vi får se helt enkelt. Mot ICA. Vi är framme på ICA. Julklapparna är claimade. Vi vet fortfarande inte vad det är dock. Gå ner i kontrollfältet och gissa vad vi har i paketen. Innan jag öppnar det här om cirka 30 sekunder. Vinnaren vinner Adams paket. Det var sportväskor typ. Nej, exakt samma. Men de är snygga, kolla på dem. Vinge, jag ska kolla upp vad det är för märke sen. Men det är ju nice väskor. Och kolla i. Lite Göteborgs tema. Nej, det är snyggt. Så om det var någon som gissade på bag så kan ni då kontakta Adam här. Så kan ni få hans bag helt enkelt. Ja, jag bor på ICA-vägen 3. Yes, tillbaka till huset. Om man ska sammanfatta lite vad jag har gjort typ de senaste 2 dagarna hemma så är det så här. Let it snow, let it snow, let it snow. Och jag tycker det är så sjukt att det här spelet är 10 år gammalt. Och jag kommer fortfarande ihåg när vi fick det för 10 år sedan att det var så häftigt. Och jag, många av er är säkert inte ens 10 år gamla. Det här spelet är äldre än er. Och det är fortfarande lika kul. Något annat som är kul, det är att bygga pepparkakshus. Istället för ett pepparkakshus har vi i år köpt en pepparkakskyrka. Ingenting trasigt. Sjukt. Och detta är väl egentligen mest för att man brukar alltid köpa ett vanligt pepparkakshus. Och det är kul att testa någonting nytt för en gångs skull. Och på tal om att testa någonting nytt så ska vi istället för glasyr ha marshmallow fluff. Det här kommer bli, skit. Tänk liksom, tänk det här på taket som om det vore liksom helt snötäckt typ. Sen har vi också massa vitt godis, vitt och rosa. Vi har även massa olika kristyrer. Så det här kommer nog bli riktigt nice. Då kör vi. Wow.
Allting snäll. Kyrkan börjar ta sig. Men det här hörni, det här är ren bullshit. Det här var inte bra alls. Det ser jättelångsamt, eller hur? Och det är trögt att få ut. Det ser ganska snyggt ut dock, men alltså... Smält socker funkar ju så mycket bättre. Det här måste vara den största bullshiten någonsin. Nej, rekommenderas inte. Köp inte baking glue. Kolla vad coolt det blir med marängfluff på taket. Men däremot baking glue alltså. Det har gått en halvtimme nu sedan vi limmade ihop taket och allt det här. Och det är fortfarande helt löst. Det här är den sämsta uppfinningen någonsin. Taket också håller på att falla isär. Tack vare Dr. Utgers baking glue så blev pepparkakshuset inte alls bra. Det har inte torkat än. Det har gått typ 40 minuter nu. Vi ligger låg på pepparkakshuset och väntar tills det torkar. Istället ska vi kolla på en julfilm. För nu är nog allt annat klart alltså. Vi har bakat, vi har lagat julmat. Vi har köpt presenter. Presenter? Man måste köpa presenter. Okej, så jag måste alltså hinna in till A6 innan det stänger. Dock är det ganska långt kvar tills det stänger. Men jag måste hinna köpa julklappar. Och det kommer vara så mycket folk på A6. Jag kan redan se det här framför mig. Det kommer vara helt kaos. Men vad gör man inte för julstämningen? A6 är kaos. Since we have no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Åh herregud vad folk det är på A6. Men nu är jag officiellt klar med alla julklappar för i år. Så nu ska jag hem, slå in allting. Och sen är jag typ redo för julafton. Så vi spolar hem igen. Det är reklampaus i uppsittlefällen. Så jag har inte jättemycket tid. Jag måste hinna ner och spela bingo. Och skriva rim såklart. Så därför tänker jag avsluta denna vloggen här. Imorgon är det julafton. Det blir ingen vlogg på julafton. Så jag kommer önska er en riktigt, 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 riktigt god jul. Glöm inte att gilla och likea och prenumerera. Vänta, det var ju två samma saker där. Hur som helst. Och sen så syns vi igen efter jul.